Hallå där och välkomna till min andra stand-up special. Den heter Det löser sig, en Frankenstein special. Och varför heter den då det? Jo, det är för att det är hopklippt från lite olika klubbar runt om. Och jag kör både en del nya skämt som jag kört 2022 och också några roliga grejer som har hänt på klubbarna. Lite roligt publiksnack och så vidare. Jag tror att det här blir ganska roligt, så ha en rolig halvtimme framför er nu så hörs vi efter skämten. Hallå kids! Hej! Hej, tjena, hej. Kul att se er! Erik Berglund heter jag, jag ser ut som jag förtjänar. Ja, det här är inte kill i balans. Det har ni sett direkt. Skulle ni köpa en begagnad bil av mig? Stämma träff på någon parkering i Blackeberg. Ni kommer gå med det här. Ja, jag skulle kolla på en Tesla. Så står jag, ja, den står där. Jag bara, fan, det här är väl en Skåda? Jag bara, det är en Tesla. Undercover, 400 lax till det. Ibland för att jag ser ut som Torsten Flink. Ja, men det var väl en komplimang 1997. Torsten Flink hade älskat att vara här och köra stand-up. Ja, hallå, välkomna. Ja, det är roligt att vara här. Ja, jag brukar köra ett autoglas då, på Dramaten, men jag måste ha pengar. Ja, jag skojar med några 100 spänn om då. Ja, jag skojar, jag måste ha 1000. Det är väldigt mycket pengar, så är det. Ibland för att jag ser ut som Peter Stormare. Fast det är utan karriären. Peter Stormare, Jägarna 8, liksom. Handlingen är slut för länge sedan. Det blir ingen älgjakt i år. Jag ska söka jobb på Svensk Kassasör. Får jag ett jobb och en garage ut skallen om? Så kan de begrava det bredvid far. Så det är slut med den jävla filmserien en gång. Jag är 40 plus som alla kan se. Helt plötsligt har jag börjat göra en massa saker jag aldrig skulle gjort när jag var 30. Jag har sparat ut håret igen. Ja, men tjejerna älskar överkammat flint, vet du. Eller hur, tjejer? Ligg och snufsa lite i den här flintsmeten. Det är snyggt i 4 av 7 vinklar. Jag dejtar bara korta tjejer också. Får aldrig se flinten. Om jag sitter när de kommer bakifrån på dejten, vet du, då ser de döda vinkeln liksom. Dejten är slut direkt. Det går inte, kan jag säga. Jag bor i orten. Eller, ja, jag bor i Årsta. Vi har inte så mycket syrianer, vi har syrener. När det är pollensäsong man får dra på en gång. Jag har gått med i swingersklubb. Jag är en sån här passiv medlem, ni vet. Sitter längst bak i lokalen med galonbrallor och latexskjorta. Grapefrukt i käften. Drick, killen. Ta det lugnt där bak. Nej, men jag försöker hänga med, ni vet. När kidsen frågar om vägen, jag bara ditåt. De bara, det där var inne 2017. Jag bara, whoop, I'm Gangnam Style. Jag har förlorat en massa pengar på krypto faktiskt. Det är så jävla pinsamt. Jag gick in efter pandemin hårt som fan. Alla snackade om krypto. Det gick upp först. Så jag var inne hos chefen och bara, du kan ta ditt jävla skitjobb och stoppa upp det. Sen kom Ukraina-kriget. Fick jag gå tillbaka i måndags. Bara, du, jag hade druckit. Jag skulle inte sagt sådär till Carina. Jag satt i min reception när jag jobbade som hälsofältet. Det var ingen som såg det. Kör på nu! Här kommer jag! Var det Johan? Alltid Johan, eller? Johan, vad fan? Nej, men det löser sig, eller hur? Det är... Har det någon gång löst sig för någon som säger att det löser sig?
Det är John Pore, han kan inte betala hyran. Han bara, den löser sig. Nej, men man hatar det. Sen kom in Kass och han bara, den där löser sig. Sen kommer Kronofogden, han bara, det löser sig. Sen kommer Hells Angels och lägger hans kropp i ett syrabad. Och det löser sig till slut. Ja, så han hade rätt där ändå någonstans. Nej, men det är helt okej att bli gammal. Men något jag tycker är skönt är att jag fortfarande har ganska bra röv, faktiskt. Jo. Jag vill bara visa den. Alltså, det är ju så. Alla, det kan bli inte två stenhårda glasskulor. Du är lite halvtinade. Men det är gott. Men ni vet hur det är, tjejer. Ni vet hur det är. När man har en bra röv, då vill man ju visa röven. Ni vet ju alla tjejer med bra röv. Men på Instagram, alla tjejer vet det. Har man något att säga, röven ska med. Ja, men ni vet ju alla. Bytte elbolag idag. Svamp plockade med mamma. Ska deklarera. Jag är likadan. Jag försöker ta lite bilder med mina polare. Jag försöker alltid stå så röven ser lite bra ut. Och så lägger jag ut bilder på sociala medier. Jag får mycket reaktion. Jag brukar få den gula wow-emoji. Och jag tror alltid att det är för att jag ser en bra röv. Men så scrollar jag ner lite i kommentarsfältet och skriver, fan Erik, du kan väl ha kalsonger på det. Men det är ju ojämställt. Jag tycker den här sociala konstruktionen att mäns stjärtar är mindre värda än kvinnors stjärtar, det måste ju upphöra, eller hur? Jag vill också kunna ha 7 miljarder följare för min röv, liksom. Varför, det är ingen som vill se. Varför vill ni inte det? Varför inte det här status? Jag kan inte förstå det. Annars så är jag som en vanlig man, 47 år, irriterar mig på allt. Men det är som att man går utanför dörren. Ingen pratar ju med en om de inte vill ha någonting. Så är det bara, hej, du har ju två spänn. Du bara, tjena, du har två spänn. Jag bara, hej, vill du ha med Rädda Barnen? Hej, vill du samla bolånen? Hej. Och det värsta är när jag vet att jag går och handlar. Jag köpte en jävla fucking träningsoverall. Så går jag in på Stadium och svarar frågan. Är du medlem? Nej, jag är inte medlem. Jag är tunnhårig. För fan, vad tror du? Överallt ska man vara medlem. Vad fan får man för det? Liksom? 10 000 mejl i veckan. Efter ett år får man en pennvässare. Fel man får 10% på en pennvässare. Det är vad man får. Jag är fan medlem överallt också. Jag fattar inte hur det är möjligt. Jag skulle upp till Sälen och åka skidor. Stanna på Prim i Falun. Går in där. Mackägaren bara, är du medlem? Jag bara, nej fan inte medlem. Vad är du för personnummer då? Så jag bara, så fick jag person. Då var jag ju medlem. Har jag varit där på fyllan? Nej, men jag kollade en skräppost. Det är liksom 100 mejl om billig korv i Falun. Och jag sa till honom, fan, jag ville gå ur här. Han bara, det blir inte så lätt. Jag bara, fan menar du? Jag bor i Stockholm. Vi har en filial där också. Då skickar vi två killar som plockar dig. Då var jag fullvärdig. Jag trodde jag var prospect bara. Det var obehagligt. Och så hatar jag när jag går in på pressbyrån. Alltså, jag hatar pressbyrån. Så de fucking jävla. Så jag står där i den jävla köen. Jag ska handla jävla Ramlösa. Jag ställer fram Ramlösa. Och så får jag den frågan snart. Ja, var det bra så? Ja, men jag ska ställa en Ramlösa. En vuxen människa. Jag får handla och gå härifrån. Ja, men det är 2 för 45. Vad är det för sjuk människa som vill ha 2 Ramlösa? Upp på morgonen. Jag ska ha en liter Ramlösa efter jobbet idag och släcka min törst. Och det är alltid liksom 2 för 45 och 1 för 44. Då tar man ju 2, det blir det. Så dricker man den så man har den andra någonstans. Hatar det skit. Nästa gång jag kommer fram där, hon bara, var det bra så? Jag bara, nej. Jag har bara börjat handla. Ramlösa check. Folk
verkligen vansinniga. Gå sakta bort mot godishyllan. Kön älskar det här, så går jag bort till godishyllan. Då får jag nästa chock. Vad fan har hänt med Marabou? Vilket jävla storhetsvansinne de har på det här företaget. Kan ni låta Cloetta få någon jävla smak? De har liksom sportlunch. Marabou tar över hela skiten. När jag var liten, det var liksom schweizernät hela. De är 40 000 smaker här. De måste ju ha seanser på det här företaget. De sitter och käkar svamp liksom. Och, nu känner jag att det kommer en ny smak till mig här. Fudge, motorolja och havssalt. Lakrits, hallon och fudge. Vem äter den här skiten? Det ska alltid vara havssalt. Vad är det som är så speciellt med havssalt? Du ser aldrig flodsalt. Eller hur? Råsalt. Fudge, choklad och bordsalt. Det är en jävla god choklad. Och sen är jag alltid irriterad. Jag tycker aldrig man hinner med någonting. Jag är alltid stressad. Man får massa tips. Det är en tv-serie man ska se att man aldrig hunnit se det. Liksom. Va? Va? Har du inte sett det? Va? Hur kan du inte ha sett det? Hur har du missat det? Satt på den polen och gradera de viktigaste tv-serier man sett. Och bara Sopranos. Oh, Breaking Bad. Oh, The Wire. Ja, men jag har faktiskt inte sett The Wire. Och bara va? Har du inte sett The Wire? Är du tråkig? De började ta avstånd från mig. Det var ju som Putin, han satt med generalerna där borta. Jag bara, jag har inte sett det, förlåt! Journalister började komma utanför mitt hus i år. Så bara, det är rapporter om det är en 47-årig man som inte har sett The Wire. Fruktansvärda uppgifter, vi går tillbaka till studion. Vad ska vi säga? Alltså, vi sitter där med rapports inrikeskommentator Mats Kruva. Det är ganska ovanligt ändå att en 47-årig man inte har sett The Wire. Det är en bra serie, ligger till grunden för mycket annat. Ganska nyskapande serie så. Carl Bildt i studion också där. Ja, jag tycker The Wire är en ganska viktig serie. Det är... ja, Omar har varit en förebild för ganska många serier så där. Så att jag tycker att det är ganska oanständigt om andra inte har sett den. Det är... det är ju twittras överallt där också. Trump är glad. He hasn't seen The Wire. Such a deplorable guy, he hasn't seen it. It's the best fucking series there ever is. That guy, deplorable, despicable, I hate that. Har ni sett The Wire? Va? Har ni inte sett? Det handlar om ghetto, tror jag. Orten. Jag är fullständigt övertygad. Ja, politiken händer mycket. Jag tycker det är så kul med det nya som händer. Alla är väldigt nervös och så. Men jag tycker jag läste att det är kul. Svenska män vågar inte erkänna för kvinnan de lever med att de röstar på SD. Jag tycker det är kul. Är inte det liksom typiskt svenska män? Alltid konflikträdda. Nej men älskling fan, det är klart jag röstar på Miljöpartiet. Det vet du. Jag älskar att stå i kö med min son va. När du och dina polare har klistrat fast i asfalten. Jag älskar kvinnor med dreadlocks. Som luktar hasch. Och jag älskar höga bensinpriser älskling, det vet du. Och jag vet, du är så duktig, du tänker på hela världen. Duktig, duktig, duktig. Ja, jag vet. Vi syns sen, hej då! Svenska män har ju hållit fan i mig. De har hållit den jävla knytnäven i byxfickan i 20 år. Var fjärde år får man gå och ställa sig bakom den där gröna jävla skärmen. Bara, tre snabba på SD. Riksdag, region, kommun, klart. Sen kan man ta 4 år av woke shit. Fucking bad. Nej, men jag frågar mina polare med familj. Jag bara, hur fan står ni ut? De bara, tre snabba på SD. Liksom. Det är det som krävs. Men nu behöver inte svenska män vara tysta längre.
längre. Nu kan du bli liksom börja snacka. Det bara, älskling, vet jag, jag hatar kvinnor med dreadlocks. Vet, kvinnor står och fuldansar så pattarna slaskar i ryggen. Jag gillar inte det. I don't fucking like it. Jag gillar Ulf. Men Ulf och Jimmy, det är ett jävla skönt par. Alltså Ulf, han är så rörlig. Han tänker på det, han rör sig bara. Vi har en politik. Vi på den här sidan, vi vill börja jobba. De andra vill förstöra. Vi vill ta en... Han är som en marionettdocka. Då står Jimmy ovanför den liksom. Ja, det var Ulf, det var kör nu. Det är jag rolig av. Det tror jag. Kan byta lite ämne. Jag skaffar katt. Det är ingen på väg uppåt i karriären som skaffar katt. Du ser inte bäcknar i orten med en katt. Det är bror, jag ska ha mina par, annars kommer Sessan sätta klorna i dig, voilà. Nej, men när man har köpt katt, då vet man att man är på väg ut för en liksom katt, demens, inkontinens. Men det har förändrats mycket av katt. Jag hade ju katt när jag var yngre och den där katten, den gled omkring lite. Sen hade den gått ner 5 kilo på en vecka. Mamma, den har väl börjat motionera. Nej, den har njurcancer och är död. Det var inte det. Man hade inte samma koll på djuren, ni vet. Idag, man kommer inte undan någonting. Vet. Man ska ju gå på 1-årskontroll med katten, visst är det? En gång morgon sen går dit, vet, och så säger hon direkt, hon kommer. Alltså, din katt är för tjock, alltså. Så tar du upp en jävla tavla med katter. Då är det 9 kattkroppar, va? Och den första är smalad, ser ut som en sån här svinkskatt med anorexia. Sån jävla bild. Och den längst ner ser ut som en sån här blåsfisk. Va? Tjock efter att ha sett. Ja, din katt är en 6, det ska vara en 5. Det var lite för tjock så. Och sen sa han, det är en sak som är väldigt allvarligt också faktiskt. Det är att din katt har tandsten. Men fasen, när var det ett problem att katten hade tandsten? Det var därför katten började hänga med människan för 7000 år sedan. Äntligen får vi borsta tänderna. Så där känner jag. Och då vill jag ska borsta tänd med såhär fingerborr, en jävla tortyrredskap som jag ska sitta på. Jag är mellan 2 relationer också. Jag brukar säga att jag lever varje dag som om det vore min första. Jag ligger naken i kroppsvätskor och skriker efter mamma. Sörväs har försvunnit igen. Det är lite obehagligt med den här ormen. De hittar liksom 1,5 till 2 meter från stället där han försvann. Jag är inte trygg med Jonas Wahlström letar på det. De var borta i elefanthängnet och letade. Jag ser honom inte, alltså. Och jag hörde faktiskt att han hade rymt för att han var mobbad, hör ni det? Det var tydligen någon i terrariet som hade kallat honom för glasögonorm. Det var... Ser det här ut som Sveriges hetaste komiker? Det här är inte Schyffert, ska ni veta. Det här är billiga grejer. Jag firar också 30-årsjubileum som alkoholist. Jag har många tunga turnéer på behandlingshemmen. Jag är en sån här berusad alkoholist, du vet. Jag är alltid alkoholiserad. Vi har ju verkligen alkoholproblem i det här landet. Jag tycker vi dricker för lite. Men då ska jag behöva deklarera nykter nu. Har ni gjort er K4 med 5 Mariestad innanför västern? Alltså, det blir helt andra avdrag, det kan jag säga. Oj. Vilka aktieaffärer jag gjorde. Grabbar. I love you guys. Får jag ta lite öl? Jag tar på tommen. Nej, inte hela. Man kan inte köra stand-up full, vet du. Nej, men det är så. Nej, men det går inte. Man kan ha en bärs, ja. Inför ett gig hade jag druckit... Jag hade druckit 3-4 bärs, liksom. Jag glömde bort skämten. Men det har hänt. Jag kom upp och kom ihåg ett skämt. Du har ju öl. Ja, jag har lite kvar. Och då kom jag upp där och jag bara, vad fan, jag kommer inte ihåg det enda. Jag hade en katt en gång. Ja, men det var annorlunda katt för då var katten... Ja, man hade en katt. Kan du ha en tandsten, säger du. Nej, men det lät mig bara så. Förlåt dig. Jag tappade det, jag kände det själv. Det var inte vara orolig, jag har full kontroll här uppe. Vet. Ibland man tappar, ibland man inte tappar. Det är så det är, man vet aldrig. Hörru, Tommy Nilsson? Ser ut som Tommy Nilsson? Har jag Tommy Nilssons hår? Allt som jag känner och allt jag förtjänar.
balla ur, det här vill ingen höra på. Jag tror fan det finns en sak som har skördat fler dödsoffer i gängbrottsligheten, och det är debatten om gängbrottsligheten. Eller hur? Den är farlig, den skördar dödsoffer i medelklassen, alltså vi orkar inte längre höra det där. Ja, men hur många har inte känt för att ta en voj till Västerbron efter man har hört Morgan Johansson prata? Låga Alliansen har haft 8 år på sig, varit massa misstag. Nu har vi satt folk i fängelse, vi har häktat folk. Men det är 47 döda! Jag tror han sätter fel folk i fängelse, det var jag tror. Hur många har inte funderat på att nalla lite i sömntablettskåpet och skylla ner med whisky när man hör politikerna säga samma sak de har sagt i 30 år? Ja, det går allt lägre ner i åldrarna. Det har gått lägre ner i åldrarna i 30 år. Hur gamla är de nu? Någon har skjutit, man frågar hur gammal var han? Ja, hans föräldrar har precis träffats på Tinder. De är i pettingstadiet nu. Jag orkar inte. Hur många har liksom inte velat trä en hängsnara runt sin hals? När man hör en polis då säga, vi måste börja snacka med andra myndigheter. Vi måste börja prata med varandra, alltså. Vi måste, för vad fan, det kanske är de som ska ta språktesten. Ingen som fattar. Mitt sexliv har förändrats väldigt mycket. Nu har jag liksom blivit krokodilen. Jag kan ligga liksom i månader och spana. Jag sparar upp energi. Ögonen precis över vattenytan. Så ligger jag och spanar på den här flodbanken. För jag vet ju att snart kommer den svagaste gnuduckan i flocken ner. Riktigt sliten. Och sen... nu kommer de och ska dricka. Och sen... så ska de försöka ta sig upp. Då kommer de inte upp, vet du. Ni vet den här. Då ska jag till. Var satt Linköping-gänget då? Härligt! Jag är faktiskt uppvuxen i Mjölby. Det är otroligt roligt, va? Man glider omkring och köper il och grejer. Ja, det är så jävla bra. Jag är fan inte uppvuxen där. Jag är uppvuxen i Mjölby. Alla är så jävla stolta när de kommer från landet. Och Linköping! Liksom. Man bara, jag kommer från Årsta. Hugga i sig shit, liksom. Fuck you, säger jag. All fuck you, mina damer. Hallå, kids! Janne kallar mig komiker. Han är inte med på trottoaren utanför flygfyren här. Var det du som vann White Trash 2022? Nej, jag kom 4. Ja, då kan du hänga på. Fan, jag gick i humorprogrammet för 20 år sedan. Nu står jag här. Så jävla stabilt. Vilka är det som sitter här? De som är för fula för Rimbo. Sitter bakom en glasvägg här. Lite lammen tystnar. I love you, Clarice. Man är ju inte lastgammal sådär. Det är man inte. Men man har liksom ett glänta på dum lite till ålderdomen sådär. Det är... ja, eller hur? Eller hur? Fan, jag tar upp det här. Ja, men liksom, det börjar komma lite smågrejer. Alla tycker att man ska testa prostatan och sådär grejer. Så att jag fick faktiskt göra det i veckan, ni vet. Och gick in där och... det kommer lite plötsligt. De vill att man ska dra ner brallen när man lägger sig på britsen. Och han tar på sig plasthandskar. Och så kör han in 2 fingrar, liksom. Det var obehagligt. Och han verkar lite nervös också. Han andades kraftigt, så att... nu tror jag att jag måste byta sjukgymnast. Men jag var inte trygg. Fortfarande ont i nacken. Det är jättekul. Vi har lite olika gäng. Vad är det för gäng som sitter här? Ett grabbgäng. Det tycker jag känns tryggt. Vad är det här för gäng? Stonkens födelsedag. Stonkens födelsedag. Han firade. En applåd till Stonken. Vad är Stonken för människa? Säg något snällt om Stonken. Vad är det finaste ord du kan säga om Stonken? Jag vet inte. Det fanns inget fint att säga om honom. Nej, men det är mycket skit som händer nu i världen, eller hur, överallt. Alltså, man måste ju tänka positivt, eller hur? Jag tänker alltid positivt. Och något jag tycker är skönt är att nu kommer vi slippa debatten om vem som är den bästa trummisen i Foo Fighters.
Jag har aldrig varit riktigt nöjd med min penis. Det är som att vi inte pratar samma språk liksom. Det är som att han är Putin som sitter där. Han snackar mycket och så gömmer han sig liksom. Nej, men han snackar mer som en mexikansk gängmedlem. Vi förstår inte varann alls liksom. Jag bara up, up, up. Han bara no comprendo fucker. I'm taking a fiesta over here on board. Don't we shit it say. Och ibland när jag bara down, down, down. Han bara let's go party fucker. We're on the mamacita to run the fucker. Det är dålig timing, jag svär bror alltså. Det är... Hallå kids. Kul att se er. Nya farsan är här. Nu kör vi. Vad fan är han i rullstolen? Har han gått eller? Han gick i pauser. I can walk! I can walk! Fucking amazing! Jag fick mitt nya körkort häromdagen. Jag fick en jävla chock. Ja, oj, precis. Jag vet inte hur jag... Oj! Vad hände? Om du lyssnar ska jag berätta det. Ta det lugnt, det kommer! Jag bara började med skämtet. Alla mina ex har det bättre nu än vad de hade med mig. Det är så jävla deprimerande. De har kanonjobb och fått barn, är lyckliga, hittar sig själva, ni vet. Jag är lite som, ni vet, grundutbildningen i lumpen. Vad man klarar sig igenom med. Sen kommer möjligheterna. Man blir general. Oj, vilken lustigkör det var. Det där var ett otroligt tempo tycker jag. Hoppas det har varit roligt. Och om ni skulle vilja boka mig så är det bara att höra av er på DN. Så hoppas jag att vi ska kunna höras och göra upp något roligt. Så hoppas det har varit roligt. Och som sagt, ha ett fortsatt bra 2023. Så ses vi säkert på klubbar någonstans. Ha det bra nu. Hej då.